Åh! Åh! Du blockade mig, du blockade mig, din tjockis! Nej men vad fan Benny! Vad fan Benny! Benny! Benny, you are... I always loved you like a brother! I love you, Lenny. I fucking love you. We have a problem, boys! Mama Binga. Varför ringer han snutan här? Tänk på the keys. Det är rätt Resident Sleeper, TBH. Där kommer han. What you doing? Är du inte den bästa på att trixa, måste jag säga. Skjut punka på Aldis moppe, alltså... Hej! Hej! Vi ska köra över, eller? Hur gick det? Hur gick det? Abdi! Det finns som undrar, vi har tekniska problem här på. Nej, shh! Har du tomt i plånboken? Då skulle jag rekommendera Twitch Prime. För dig som inte har pengar i plånboken och vill supporta din favoritstreamer. Känner du, $5 och jag tycker verkligen om den här streamen. Då kan du just idag använda Twitch Prime. Koppla ditt konto till Amazon och få en gratis sub som du lägger på valfri Twitch-kanal. Vad väntar du på? Subscriba redan idag! Och glöm inte av heller att det är september du kan förnya din giftade sub för endast $1. Vänta, vad sa du nu Frank? September? Ja, det är ju september som sagt, så att du kan förnya din giftade sub. Nej, men lugn! Men vad i... Lugna! Sitt! Lugn! Där har nej, du... Nej, nej men vaffa... Vad är en bok? Tack så mycket! För i helvete, sitt inte på min verkstad! Bra! Bra höger! Snyggt! Alltså, jävla idiot! Vadå, själva? Flytta på dig nu! Marco, flytta på dig! Jag kör bil! För i helvete! Och de tyckte att Marco var en dålig idé, vad fan... Ja... Marco, låtsas som ingenting har hänt. Fortsätt arbeta. Eller gå och köp en hjälm. Jag gav dig pengar till det. Det är inga problem. Har ni hyrt bil? Hej! Wow. Cable. Let it be! Hej, då. Abdi? Är de pull upp? Abdi! Oh shit! Abdi! Oh shit! Abdi! Det brinner utav helvete! Abdi! Oh shit! Abdi! Oh god damn. Jävlar, du, mina glasögon, jag har typ en bild i mina glasögon nu. Ja, jag tänker inte stå så här. GAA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 
du körde... God damn, you got them. Abdi? Amit. Went down with one bullet. Oh god damn! We gotta go, cuz! We gotta motherfucking go! God damn, I'm hitting the... So...
Du, alltså, jag måste också uppsöka sjukvård. Jag blev fick bilen i huvudet. Ja, men... Du får flytta bilen där. Jag kommer inte in här, det är för fet. Men lägg av. Ja, det är sant, är det? Ja. Ja. Får se jag grej så. Jag måste filma det. Oj. De kastar ner varandra som vantar där. Oj. Jag har en vapen på mig. Den har laddat och grejer. Nej. En sekund. Nej, men kanske... Det var en hela Abbe. Jävla tiden. Nej, men alltså... Varför är jag det femte hjulet här? Alltså, vi har två stycken kärlekspar. Ni och ni. Kan ni bara typ söka Abdi till Paradise Hotel? Va? Nej, det såg jag inte. Vem sa Abdi? Vad sa du? Vi har två kärlekspar här, sa jag. Så du ni och ni. Nej, va? Vad gör vi efter sandstormen? Ja, skola är skrävande. Nej, då kommer vi fortsätta. Jag har tagit bort kulan på honom nu. Så han fastnar inte. Jag behöver ladd. Jag har tagit min medicin. Körde han in i min bil? Arkontjack. Jag har på den här bucken. Nej, vad fan gör du? Äj! Jävla neuron! Kom igen här! Äj! Åh, vi kan inte det här. Åh, jävlar! Sitt på dig helt... Min bil igen, Sid! Din dumma jävel! Inte Ola Pappi! Då, eller? Nej. Nej, men då är man mexare. Okej, men mexikaner, för jag måste ha Pappi med. Hur har du sagt det då? Hur har du sagt det? Oj pappi. Ja. Du tänker du på den här låten? Oj pappi, pappi chulo. Pappi, bejami, ja. Bejami. Ja, pappa packi, ja, pappa okay. Chokolata i. Pappi, pappi. Det är du som tvingar fram det här, du tänk på det. Det är så... Pappa chulo, pack... Ja, du... Jag vill... Hallå? Jag hör er. Ni har mikrofonen på. Ja. Ja. Va? Ja, det där blev lite cringe. Vad hände? Vad gjorde ni nu? Jag vill se. Jag vill veta. Jag går och frågar Kashmir. Sulle borde ge shotgunen till prästen och bara ett... Nej. Så. Sully's out. Ja, Sully's out. God fucking damn it. Vi har ett problem. Nej. Ställ dig mot polisbilen. Oh shit. Stanna, säger jag. Lady bitch! En död. Blir det shot eller? Ja, de siktar mot mig nu. Nu. Åh, jag fick han! Mycket vackert.
Jag sköt han i härlighet, träffade han i härlen. Åh. Oh. Bra, lägg till. För att det inte går. Oh god damn. Keep it up, keep it up. Jag fick ryss. Dog server för det. Jag fick ryss. Du fucking sköt sönder bilen så den kraschar. Svarpa. Yes. Det gick nästan. Han fortsatte. Ja, hallå. Fick,